Välkomna hit. Jag ska försöka att prata så att ni hör mig allihopa. Och den som inte hör kan räcka upp en hand, så kommer jag till den, han eller henne. Jag heter Majken Balenberg. När jag inte var gift med den här mannen så heter jag Majken Ström. Förlåt mig, men nu heter jag Balenberg. Och varför står jag här? Jo, för jag har skrivit en bok om liv. Så ska det vara. Det kallas för ballett. Jag har skrivit en bok om en liten flicka som heter Maria egentligen. Och hon är inneboende i mig. Och hon söker efter meningen med tillvaron för att få perspektiv på det. Och då har de plockat fram ord efter ord efter ord och satt dem i den här boken. Och nu finns de där. Så är det. Och i den boken sitter minnen fastklistrade. Nutid och dåtid. I nutid, när jag tittar ner på den kyrkan jag bor ovanför, Johanneskyrkan, så ser jag gamla människor komma fram och tillbaka med kassarna fyllda av mat som de inte kan ha råd att köpa. Och så går jag ner och tänker att jag ska prata lite med dem. Men då sitter det ett par killar där utanför och spelar gitarr och sjunger och säger: vad gör ni här? Har ni varit i kyrkan? Nej, damen, vi är inte troende, vi är vetande, säger de. Och då tänker jag på min präst Isak Ben, som jag har som en gestalt i den här boken också. Men så blir det nu. Och jag tycker att när jag tittar i tidningar och ser mig omkring i världen, så kommer det som jag var rädd för när jag var liten, som jag ska berätta om sen. Men det är för att, det har jag här en. Nazisternas återkomst till landet. Och jag tänker på alla romer och tänker på alla utlänningar som går omkring och har det besvärligt. Och blir bojkottade. Och inte välkomnade, utan tittade på med sneda ögon. Och det är på olika sätt som man ser att det har hänt detta, att nazisterna har återkommit. Men när jag var liten, när Hitler fortfarande fanns i Tyskland och höll på att kriga och förbannade alla judar, så hade jag en lekkamrat på Fjärde Långgatan där jag bodde, och han hette Ture. Och han var så snäll, han höll mig bak på cykeln och lärde mig att cykla. Och en gång tog jag med mig honom upp till mormor, för min mormor var snäll och bjöd alltid på choklad och kakor. Och då välkomnade hon honom, och han fick också choklad och kakor. Men nästa gång kunde han inte följa med på söndag. Varför inte det, frågar jag, när jag ska till synagogan. Oj, synagogan. Jag visste inte vad det var för kyrka. Men då gick jag ensam upp till mormor. Och då sa mormor: har du inte den lilla judepojken med dig idag? Judepojken, tänkte jag. Och jag blev så rädd. Kanske sa hon inte Ture. Han heter ju Ture. Och nu ska jag berätta om en gång när Ture och jag hade lekt färdigt. Så gick vi till lekparken på Fjärde Långgatan och satt oss på en bänk. Och så kom det killar och trampade ner för trapporna, brunskjortor, och de trampade och gick med markkängorna. Och så kom de fram till mig och Ture, och så sa de: jaha, har vi inte fått en liten judesnok här då? Och jag visste inte vad judesnok var. Titta här ska du se, sa han. Och så tog han i
Tures näsa och drog honom och sa, ja, det här är en liten judesnagg, förstår du, honom ska du akta dig för. Nej, men han är snäll, sa jag. Akta dig för judar, sa den här då. Och jag blev så rädd. Och så var det en som kom fram och slog honom också. Och då sprang jag hem, för jag hade långgatan till pappa. Och pappa kom här, var permission från kriget. Och han tog på sig sin, vad heter det, en rock. Och så sa jag, pappa, de slår Ture. Vilka då, sa han. Och så gick han med mig till parken. Och där såg han de här brunskjortorna som stod och drog i Tures näsa och håret. Och så sa han, här ska du få, din jävel, sa pappa. Och jag har aldrig hört honom prata så högt förut eller säga så fula ord. Och då sa en av de här killarna, det var hon där, hon sparkade mig i magen. Och det hade jag gjort, för han var så stygg mot Ture. Det var du väl förtjänt av, sa pappa. Och här ska du få en till. Och så knöt pappa näven och gav honom en knytnäve i magen. Och vilken pappa jag hade. Och vad han var snäll och duktig. Ja, men han hade lite besvär. Han tyckte så mycket om sånt där. Ja, så han, när han tog en flaska och jag tittade lite allvarligt på honom, sa han, detta är mitt behov, förstår du. Jaha, är det ditt behov, pappa? Ja, det är mitt behov, sa han. Och satte han i den. Och så fortsatte han att dricka. Nu måste jag ta på mig glasögonen. Gud och pojken. Jo. Nu ska jag bara berätta det, att jag hade en fantastisk gestalt som jag lärde känna. Och han hette Fiolmannen. Det kanske finns gamla människor som känner igen honom. För han gick på gatorna och på gårdarna och spelade på sin fiol. Och så en gång så skulle jag ge honom pengar när han spelade på gården på Fjärde Långgatan. Och kastade ner pengar i en liten tidningspappersprassel. Men så gick jag ner och sa, varsågod. Den tar jag inte emot, sa han. Och så vände han på ryggen och gick. Men med honom och med tåspetsskor på fötterna sökte med kropp golv att dansa på istället för gatstenar och asfalt. Och vägen förde mig till Akademi för dans i Kungspassagen och lärarinnan Anna Wikström som fick mig till Stadsteatern. Och drömmen tog fart efter ett framträdande som dansande dockflicka i H.C. Andersens julpjäs Elddonet. Och det var underbart. Och där träffade jag också den här stora tjocka gubben som jag har berättat om. Han var skådis på Stadsteatern, hade alla huvudroller. Och jag sa till honom när jag skulle in och dansa på tårna, att jag är så nervös, farbror. Det ska man vara när man går in på scenen. Då gör man bra ifrån sig, sa han. Tack god Gud. En sak till vill jag skriva. Jag hade också en underbar lärarinna som hette Ebba Lindqvist. Hon var min lärare och hon var också lyriker. Hon som älskade havet. 295. Och hon hade en poetisk väninna som kom ibland till skolan och läste dikter. Jag blev alldeles förtrollad av den kvinnan. Maria Wine. Och så sa hon en gång, ni kanske vill veta vad jag är för en. Och vill ni bli författare allihopa? Ja, då ska ni veta hur jag hade det när det började, sa hon då. Jag hette egentligen... Ett ögonblick. Petra... Nu kommer det snart. Nej, det är här. Ja. Maria Wine. Hon sa, jag hette egentligen
Carla Petersen och jag föddes i Köpenhamn. Åh, jag kände igen den här danska tantens sätt att prata. Men så blev jag bortlämnad, fortsätter Maria i Wiener. Jag fick inte vara kvar hos min mamma. Jag lämnades till olika fosterhem, det ena efter det andra. Känner ni igen detta att barn föpplar och fepplar och vandrar fram och tillbaka? Till slut hamnade jag på ett barnhem och jag var liten då. Och så tittar hon ut över salen. Vet ni vad ett barnhem är? Känner ni till det? Det hade jag kunnat svara på. Vidkärs barnhem finns ju här. Och det kommer jag att tänka på nu. Men ni är unga, har andra erfarenhet, sa hon. Men hon fick undervisning på dagarna. Och då satt hon bland allihopa andra. Och så skulle föräldrar komma på besök. Men hon hade inga föräldrar som kom. Och då blev hon ledsen. Så hon gick ut på stranden och grät. Och så plockade hon stenar. Och en sten tog hon och kramade och la i fickan. Och gick in i skolsalen igen med den. Och så fortsatte lektionen. Men så sa skolfröken, vad sitter du och håller handen i fickan för? Vad sitter du och gör för någonting där? Och då tog hon upp och visade stenen. Och då sa skolfröken, det var det dummaste jag har hört. Stenar i fickan ska man väl inte ha? Så gick hon fram och knöt upp Maria Wines, Carla Petersens hand och tog stenen och slängde ut den genom fönstret. Då sa Maria Wine, det var min mamma hon slängde ut. För hon tyckte det var hennes mamma. Och nu... Jo, jag tänker på, nu är det så mycket rumäner och de kommer hit. Och ibland romer är det som kommer hit. Och ibland så får de ett säte bredvid sitt namn i anteckningsböcker. Det betyder ju sienare, heter det då. Och min lilla vän judepojken, han hade en judestjärna så i bröstet för att visa att han var jude och gick till synagogan. Detta har jag berättat och skrivit i den här boken för att få perspektiv på livet. Må så bra! Allihopa!